Du ska jävla inte slå på dem som redan ligger. Ja, det gjorde den gamla högerregeringen och den gjorde du inget av för att avsäga. Du, högerregeringen, det har vi väl nu också. Ni kommunister har faktiskt... Kommunist? Jag jävla inte kommunist. Jag den fick jag där jag borta. Jag ska tala om för dig att jag var... Jag ska tala om för dig en sak. Att jag var ett socialdemokrat så jag kröp i vaggan. Men nu är det slut. De har en svag personuppsättning. Med den kanske svagaste borgerliga politikern i spetsen, Fredrik Reinfeldt. Kallas ju vad jag förstår för tvålen internt, därför att han har just egenheten att inte få gå att få grepp om, därför att han glider så här. Och detta tycker du är otäckt? Jag tycker det är otäckt. De gånger jag träffar henne så gör hon ett väldigt splittrat och mycket omoget intryck. Ofta väldigt okunnig i de sakfrågor vi diskuterar. Vi hade en annan middag här nyligen, eller lunch, med alla partiledare inför ordförandeskapet. Där hon fick något våldsamt utbrott om karar i största allmänhet. Ni karar ska inte tro att ni kan knulla runt hur som helst med kvinnor från olika typer av miljöer och sådant. Det är inte så märkvärdigt som kommer över hennes läppar. Men hennes styrka är inte tänkande. Skämtar ofta om vikt människor som finns med min närhet. Det är inte så svårt att förstå varför jag gör det. Det finns ju ett djupt liggande drag av självironi i detta naturligtvis. Har du problem med vikten, Maud? Och jag blir ju så paff när han säger såna saker helt kommit från någonting annat. Va? Och det blir väldigt obehagligt med Leijonborg som ju... är en väldigt oseriös politiker i de här sammanhangen när han gör de här påhoppen. Han har varit den som har släpat runt de verkligt, verkligt illaluktande politiska argumenten. Låga, tarvliga. Han drogs ju inte ens för att göra det i en riksdagsdebatt. Lars Leijonborg ska dra runt dynghögen. Det som Spiro Agnew en gång i tiden gjorde åt Richard Nixon. Ja, jag märker att han är osäker när han går upp i talarstolen. Det är inte oviktigt som signal för mig. Och där känner man ju snabbt när man har umgåtts. Och det blir lite fladdrigt och lite onödigt pressat tonläge och sådana saker. Sen vill jag bara säga det till dig, Göran. Att jag tror att jag arbetar mera med människor som har varit i svåra situationen vad du har. Det har jag nog. Jag tror inte riktigt att du vet djupet av det elände som kan drabbas. Och när jag har jobbat med sådana människor, också i andra länder, så handlar det väldigt mycket om att ge ett jobb. Att ge värdighet. Att ge dem möjlighet att utvecklas. Berätta gärna för mig, Carl Bildt, om den stora fina världen. Berätta gärna om nya IT-satsningar och nya flygplansmodeller. Men berätta inte för mig om det svenska klassamhället. Jag har sett det. Jag har växt upp i det. Jag hatar det. Hela min politiska gärning kommer att ägnas åt att bekämpa klassklyftor där ensamstående mödrar betalar skattesänkningar åt bättre ställda. Men en annan sak också, att jag är naturligtvis gynnad nu av att Bildt så säger så jävla dålig, va? Och det är klart att jag undrar vad han ska ta vägen, killen. Jag undrar vad han ska göra. Carl har ju inget jobb. Men jag tror att han är i behov av en försörjning. Jag tror att det är så dystert. Vi har erbjudit honom jobb. Och han har tackat nej till dem. Riksdagsjobbet är ju också ifrågasatt. Det missköter han ju. Så han bränner ju sina vänner. Och nu tror jag att det är oerhört svårt efter detta att lansera honom i något internationellt sammanhang. Så att jag känner mig faktiskt just nu ganska rådvill. När det gäller de fattiga människor som sitter utanför svenska affärer i nästan hela landet, som ofta är romer, ofta från Rumänien, Bulgarien. Hur ser du på det? Jag tycker att vi ska förbjuda tiggeriet. Av det enkla skälet att har man en gång accepterat principen att människor ska ner på knä för att klara sin försörjning, då är det bara frågan om vilken är nästa gruppen som ska tvingas stå på knä utanför ICA. Men vad ska dessa människor göra? Ja, jag har ett mycket enkelt råd. Åk hem.